Hej och välkomna ska ni vara till podcasten Ett gott snack. Vi befinner oss i Helsingborg på ett fik. Det är första gången som vi är på oneutral mark, kan man väl säga. Ja, det är riktigt. Ja, det är riktigt. Bra. 7 avsnitt och mic-tekniken är sådär på Strandberg. Ja, just det. Jag har en ny mic idag, så det är det som känns konstigt. Ja. Men det är inte oss vi ska handla om, utan det är gästen. Just. Det är det som är viktigt. Ja. Helsingborg som sagt, och du är väl lite av Helsingborgs... en stor profil i Helsingborg skulle jag vilja påstå i alla fall. Ja, det vet jag fan. Jo, men det skulle jag vilja säga. Ja, okay. Välkommen, tack så mycket. Rydberg. Tack så mycket. Tack, hej. Vi brukar alltid börja med frågan, vem är du? Vem är jag? För någon som inte vet. Ja, herregud. Jag är 43 år gammal. Bosatt i Stockholm, uppvuxen i Helsingborg. Frilansande skådis och manusförfattare. Ja, allmänt glad och lätt att gilla. Tror jag. Match.com. Exakt. Hashtag singel. Ja, någon av våra tre lyssnare kanske nappar. Ja, men hur börjar allting då? Hur börjar allting? Jag har väl liksom fått hela underhållningsbranschen genom att alltid fått vara med min kära mor när hon har varit på turné och showat, så att det har liksom alltid kommit till mig, varit lättillgängligt, men aldrig liksom varit intvingad i det, utan satsade, eller ville väl försöka bli skådespelare, körde hela den här Söka scenskolan 4 gånger, sprack första provet och då tänkte jag, det är inte min grej, och då kom musiken in i bilden. Spelade trummor i ett par band. Jag höll på några år, fick förlagskontrakt med EMI, det sista, men så rann det ut i sanden. Vad var det för typ av musik då? Då var det väl indie pop rock, kan jag tänka mig. Sista bandet var väl inspirerat av Ocean Colour Scene. Det skulle liksom vara lite Paul Weller, vit soul rock typ. Ja, vi hade lite spelningar här på Tivoli och... Och runt och harva i Stockholm, fick förtroendet av EMI att spela in i Brighton i en kyrka med en av Blurs producenter, så det var skithäftigt. Cool. Ja, ashäftigt. Tivoli ska vi säga, det är ett känt ställe här, ja, i Helsingborg. Ja, precis, exakt. Helsingborgs... Jag som inte är född och uppvuxen här. Ja, men Helsingborgs enda och bästa rockklubb. Ja. Som Hasse Jönsson driver och hade mycket open stage och där fick vi lea förband till Weeping Willows och Bob Hund bland annat. Så att det var... Det är stort. Ja, det var stort. Det var stort. Just det, efter... när jag liksom... Min mor tog jag över Fredriksdalsteatern 94 och... Ska vi säga att det är Eva Rydberg? Ja, det kan vi väl säga. Det är Eva Rydberg. Någon kanske undrar. Ja, hej mamma. Jag hoppas du inte lyssnar. nu ska vi säga, just det. Och då i början så var det väl rätt mycket på scen... 96 gjorde vi Upp till Camping med kära Lasse Brandeby. Ja, just det. Men sen så började jag tröttna på det i och med att jag fallerade så otroligt på scenskolproven. Tänkte att det här är inte min grej. Då började jag syssla med ljud- och ljusteknik. Och körde det en lång period på Fredriksdal och hade inga ambitioner att äntra scen igen. Tills mitt ex kom in på Konstfack i Stockholm. Och då har ett par Fredriksdalsuppsättningar gått upp på Intiman innan. Och då tänkte jag, men whatever, jag flyttar med och kom in på medieskolan, tv och videoproduktion. Och så började jag köra följespot på Intiman. Och när var detta? Jag är så jävla värdelös på årtal. Jag var väl nyfiken, precis, jag tror... Jag var ju belysningsteknik, så jag var ju chef över följespottarna när jag... några precis. År på slutet på 90-talet, så vi måste ha missat den precis. Ja, men alltså, jag kom inte upp till Stockholm från 2002. Ah, okay. Så det måste vara 2002-2003. All right, vi missar varandra med 3 år där. Just det. Och så fick vi lägenhet på Dalagatan, så att det var ju väldigt nära. Så, så Intiman blev mitt andra hem, jag gjorde typ allt där. Men ja, det är väl lite en liten sum up. Ja. Ja.
Men du hittade tillbaka till, för du skådespeleriet. Ja, ja, exakt, precis. Just det, så var det. Så var det en uppsättning som skulle upp på Intiman och så behövde de en ny ung ensemble. Och när jag körde den i Helsingborg så var det en roll som Magnus Skog gjorde. Som jag tänkte, men den skulle man kunna tänka sig göra. Så att jag fick göra en dansaudition för Carl Dajal. Så att det inte bara var så att jag fick glida in på ett bananskal. Nej. Så fick jag den. Och sen så mer och mer började jag stå på scen igen. Och så nu låtsas jag vara skådespelare och försöka lura så många som möjligt med. Ja, det är ju ditt jobb. Ja, jo, precis. Det kan man väl, jo, det får man väl säga. Det man gör, man gör. Ja, men so far. Det är många som har den känslan att hoppas de inte kommer på syna min bluff. Så, lite så. Alltså, jag har ingen gedigen utbildning om man tänker liksom gått på scenskolan i 4 år. Utan jag har, min utbildning har ju varit på scen. Mm. Där jag har låtit mig inspireras av skådisar jag har fått spela mot. Och liksom, men det måste vara den bästa utbildningen. Ja, alltså det beror på vem du frågar. Alltså för mig har det varit bra, men jag kan känna att man skulle vilja ha lite verktyg som man får på scenskolan och jobba med, ta sig an, jag vet inte, men sen har de ju ett kontaktnät och så har de förtur till väldigt mycket som de ska ha liksom. Mm. Jo, men jag tänker på, det var någon som vann en Oscar här för ett halvår sedan. Alicia Vikander, hon gick ju ingenting. Nej, jag vet, det finns väl sådana undantag. Nej, men herregud, hon är så otroligt begåvad. Så att, ja. Nej, jag vet inte, man kanske inte behöver ha det, men ja, vi ska sluta. Jag är väl lite avis, jag har någon respekt på dem som är så här gått scenskolan, så bara tänker de kan titulera sig skådespel. Det var en tjej jag jobbade med, gjorde en reklamfilm, och hon sa det som var så skönt att få komma in på scenskolan var att man äntligen efter man gått kunde titulera sig skådespelare utan att skämmas, utan att liksom, nej, men som jag känner att, vad gör du? Jag vet inte, frilanshattar under. Jag sitter och gör en massa grimaser som är svåra att se i en podcast, men för jag håller inte riktigt med. Jag tycker att är man duktig på scenen och så spelar det ingen roll. Men det är ju min personliga åsikt. Ja. Alltså, det finns ju de som har gått svenskola som inte har alls. Nej, kanske inte. Men sen är det också det här klassiska dåliga självförtroendet som alltid spelar in att man... Oj. Det var schysst. Det var ett tecken. Jo, ja, nej, men det är väl någonting man ständigt brottas med. Men så är det väl för alla också. Ja, jag tror det. Kan jag tänka mig. Det är väl... I det här yrket så är man ju väldigt utsatt, man blir granskad, det är mycket, delar med sig av mycket av ens egna bagage och liksom känslor, och få det särskådat och analyserat kan ju knäcka de flesta kanske. Vi ska inte uppehålla oss för det för länge, men jag tror att det är inte ett kvitto på att vara en bra skådespelare. Jag vill skicka med dig med det. Jag sitter ju inte där som publik och tänker... Nej. Den där personen kan inte ha gått scenskolan. Nej. Nej, givetvis inte. Nej, man får väl tänka så. Men nu kör du på så att säga. Sen då den här lilla rollen. Så. Precis, så har du, exakt. Då har du rullat på. Haft tur kan man säga i den här frilansvängen. Det är ju det, ibland så har man engagemang 3 år på raken. Liksom. Mm. Och sen så får man gå ett halvår utan någonting händer. Men jag har haft tur. Jag har rullat på med... Både tv, reklam, teater och så. Så att det är väl först nu efter detta som jag är lite... Agendan är lite ouppbokad. Men det dyker säkert upp något. Mm. Vad gör man då? Har du en agent som jagar? Ja, nej, men nu har jag precis knutit med en agentur som heter Commercial Actors Agency. Så att de är helt nystartade, men hon som är delägare har varit castare i 20-25 års tid, så att hon är en del av... Hon har ett bra nätverk. Ja, absolut. Mm. Så vi får se liksom vad som händer, men tanken är väl att det ska hjälpa till. För det är väl det jag har känt också, vad jag behöver. Där jag är ny i min situationstecken karriär är att jag får inte tillträde till slutna castingar. Jag känner till massa castingbolag och de ringer in mig, men då är det mest reklamfilm. Jag vill liksom försöka film och tv, och det är jävligt svårt om man inte har agent. Mm. Förlåt för en oinvigd, vad betyder det, en sluten casting? Alltså det är bara ponera på att SVT ska köra igång en tv-serie, och oftast så
är det bara agenturerna som får reda på att vi söker de här typerna av skådisar. Och då kan de välja för sitt stall. Jag som Kalle Rydberg, som bara sitter med en dator hemma, som inte har en agent, har ingen aning om detta. Liksom. Det spelar ingen roll, man sänder ut lite trådar. Så här. Man får inte komma på dem ändå. Okej. Okay. Att, eller man får inte reda på någonting. Det är väl det som jag hoppas att man ska få reda på. Vad det finns, liksom, vem man kan vända sig till. Och, ja. Mm. Ja, du nämnde reklam, speakerjobb och sånt. Mm. Men då, innan vi började spela in så nämnde du också att du har dubbat lite grann. Det är jag lite nyfiken på. Ja. Som röstnörd och det är superkul. Dubbel. Det är absolut roligt. Jag skulle nästan vilja betala för att göra det igen. Nej, men jag har hunnit göra några tecknade serier och ett par långfilmer. Mm. Vad har du gjort för någonting? För det här har jag missat. Ja, men jag har inte gjort supermycket, men det har, liksom, det har varit jävligt roligt. Och det var ju bara så här små karaktärer. I Trassel så gjorde jag väl några soldater. I Lorax gjorde jag väl ett par, tre karaktärer, liksom lite större. Men det är skitroligt, verkligen. Var det Eurotroll? Ja, exakt, precis. Ja. Ja, det är det som jag säger, det stör mig som tisdagen, för att jag kämpade som attan för att komma in i Eurotroll-svängen. Så när jag väl kom in så var man ju ganska själv med den här dialekten. Mm. Och då fick jag väldigt mycket liksom engagemang och var där, gjorde många timmar. Och det var liksom 2 månader kvar så började en ny säsong på Fredriksdalsteatern. Mm. Och då började de ringa in mig, kan du? Jag bara, nej. Och då föll man ganska snabbt ur systemet. Mm. Mm. Och nu har min kära kollega Andreas Andersson tagit över mina skånska karaktärer. Nej, jag vet. Nej, men han gör det skitbra. Och han är asgrym. Men det, ja, jag skulle gärna vilja göra det igen. Men det är svårt. Liksom. Jag har hört det. Liksom, har man väl, liksom, är du väl inne i svängen så får du jättemycket. Men trillar du bort så blir du ganska snabbt liksom, glömd. Jag tänkte fråga dig om dialekten. Är det någonting som man jobbar bort? Eller? Nej, alltså... allt jag har gjort har jag behållit min skånska, och nu den är inte så farlig om man den är inte så bred, och jag har frågat många gånger, jag har varit på provfilmningar, så här, ska jag köra på rikssvenska också, bara nej det behövs inte, att behålla den, det är så unikt och det är så bra, men jag vill gärna göra någonting på rikssvenska och visa liksom att det funkar det också. Är det svårt? Alltså att jobba emot det man är uppvuxen med? Jag har rätt lätt för dialekter, så att det är inga större problem. Men det är väl, du måste hålla igång det, för det är en melodi i ditt huvud som du är obekant med. Mm. Och då, en annan som skulle höra mig prata rikssvenska skulle inte reagera. Liksom, inte hört, ja, men det låter väl hur bra som helst. Mm. Men för en själv, det är bara en vanlig sak. Du måste, om jag ska liksom ha ett arrangemang där jag ska prata rikssvenska, så måste jag gå kontinuerligt och liksom bara... prata normalt med mina polare på rikssvenska eller whatever. Nu har jag inte gjort det, så de kommer ju bara säga det bullshit, men så ska man göra. Mala på. Ja, exakt. Mm. Har du några komiska förebilder och sånt som du tar mycket av på scen? Ja, alltså ikonen som tyvärr gick bort var Gösta Ekman liksom. Ja. Och jag grämer mig fortfarande, jag och min syster. Vi var i London och så, jag tror det var i Camden, och så är det inte Gösta som står med någon karta och liksom bara, jo, det är Gösta Ekman, och vi bara liksom så här, ska vi gå fram? Nej, han tycker säkert det är jobbigt, och bara, nu, varför gick jag inte fram och bara, Gösta, vet du är min idol, jag har dig att tacka för allt, liksom, inspiration och liksom, varför jag vill syssla med det här, men Gösta Ekman, absolut. Och sen fick jag jobba med en annan liksom hjälte, det var ju Johan Ulveson, han var med i Gröna hissen på Fredriksdal, och det var ju lite så här löjligt. Man fick faktiskt bokstavligt talat ibland nypa sig lite. Bara, här står jag med Johan Ulveson och har lite scener. Det är ju ganska sjukt. Så att, ja. Ja, men det är väl de svenska. Sen är det liksom, ja men herregud, det är klart så här Chaplin och Jacques Tati och liksom. Mm, lite klassiskt. Ja. Men hur är det att jobba med, för du jobbade med Johan Ulveson under en uppsättning då. Precis. Tappar man lite av den wow-känslan, eller efter ett tag att han blir en vanlig kollega bara, eller? Det kanske var en dum fråga. Nej, men alltså,
Ja, men alltså, det är väl klart att efter ett tag så blir det ju, Johan, eller ja, nej, men du fattar. Ja. Men hela tiden så var det ju, men han är ju så jävla rolig så att det blir ändå, ja, Johan Ulveson, just det, han är ju Som jag sa innan så har jag också jobbat med några, och det finns ju några man inte tappar respekten för ett dum, och så finns det andra som faller ganska snabbt. Nej, men Johan Ulveson tappar jag aldrig respekten, och det var alltid wow-känsla, men det är väl klart att liksom, om man kör 5-6 störställningar i veckan så blir det ju, Putsen går inte upp varje gång man ser honom. Nej, hela tiden. Jag står inte ny på mig hela tiden. Bara, det är inte sant, det är inte sant. Jo, det är sant. Men ni kör ganska hårt på Fredrikstadsberg, som är en friluftsteater, ska vi säga. Ja, precis. Utomhusteater här som var i Fredrikstadsteatern. Kör onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Bränna av liksom. Det blir ett... Hur många blir du på en sommar? Vad kan det bli? Uppåt... 40 föreställningar kanske. 40, mellan 40 och 50. Något sånt där, tror jag. Ja. Och när började arbetet? Mitt arbete denna sommaren, när vi körde hotelligan, började den 1 maj. Då var jag och de andra huvudrollerna en vecka tidigare än de andra som skulle komma in, så att vi liksom körde in oss. Så kör vi på, så hade vi premiär den 13 juni och så rullade på till den 13 augusti. Eller 16 juni hade premiär, så rullade på till 13 augusti. Så det var liksom, ja. Så ni har precis slutat nu? Ja, exakt. Och det är en upplevelse att sitta där. Jag har suttit där. Ja. Så att det är en fantastisk scen och alltså miljö. Och... Ja, det såg du sommars? Nej, tyvärr. Jag såg senast... Nej, ja, hallå hallå, Ämbärmen. Ja, just det. Det är en Crabtree. Förlåt, det är några år sedan. Ja, det är det. Ska vi säga här, vad är det? 4 år sedan, va? Okej. Tror det, ja. Och jag tror jag såg förra året, om det var i hetaste laget. Ja, det var det, 20. Ja, just den det. Var jävligt bra. Ja, den är häftig. Och där spelar du han bad guy. Spaz Colombo. Just det. Ja. Jag minns, det var något roligt skämt om danskor och finskor där. Ja, just det. Danskor och finskor, ja. Ja, men det var jävligt bra. Ja. Den här sommaren var... Jag gjorde samma karaktär, Franska Kypan, 2007 tror jag, i Kristianstad. Och just med jag doppade min kollega Andreas Andersson innan. Det var han och hans bror som var producent. Och då körde han Ola Forssmeds roll. Ja. Men den var fantastisk kul. Hur är det att spela igen efter några år? Sitter replikerna? Alltså jag kollade igenom och filmade och så jag fick se och mycket kände jag, mycket liksom kom tillbaks, men jag kan inte säga att nej, för guds skull, replikerna satt inte, jag fick kugga in på nytt, men liksom man visste vad som skulle hända. Ja. Man hade liksom, just det. Men nej, det var fantastiskt kul. Och Ola Forssmed, alltså Jesus Christ, vilket geni, alltså. Ja, han är en trevlig kille också. Ja, fantastiskt. Apropå med name dropping. Nej, men alltså superödmjuk och liksom du vet, och bjussig på och generös på liksom beröm och sånt som tyvärr kan vara ganska lite ovanligt i den här branschen, att jag vet inte varför, men det, ja, man har svårt att liksom berömma varandra. Jag tycker det, man borde göra det mer, liksom bjussa på det. Och trevligt mot oss tekniker. Ja, det är inte så vanligt heller. Nej. Och därför kan jag säga, allt jag har liksom fått göra på Intiman, liksom jag har gjort verkligen allting, och jag har verkligen fått respekt och förståelse för hur viktiga alla är. Ett bra team, för att liksom alla jobbar vi för varandra. Det är inte bara den här personen som står på scen som ska ha all respekt och liksom all uppmärksamhet, utan alla ska liksom... Så där körde jag BU också, liksom. Det är också superviktigt. Men är det mycket prestige så här, skådespelare emellan annars? Det är det kanske. Det är... Jag tänkte, lite objusigt med komplimanger och sånt emellanåt. Kanske. Ja. Det är möjligt. Jag vet inte varför det är så, men det är... Ja. Kan tyvärr vara lite missundsamhet i den här branschen också. Mm. Tyvärr. Och jag menar liksom, det är väl klart att man har blivit avundsjuk på vissa, det kan jag liksom absolut liksom handen på hjärtat säga, ja, jag har varit avundsjuk på att den och den har fått det och varför inte det liksom, men aldrig missundsam. Jag önskar liksom absolut allt gott och liksom, det var väl häftigt. Jag gjorde till exempel, jag har gjort en del reklamgrejer med Felix Herngren. Och så fick jag förtroendet att göra
piloten till Bonusfamiljen. Och huvudrollen där som Erik Johansson heter han, just det. Som sen fick liksom. Men jag var med i slutskedet till, det var väl tre kvar liksom. Och SVT beslutade att de ville ha ett bredare namn. Och liksom det och då blev man så här attans också liksom, bara hoppas inte den blir så bra då. Och så såg man så blev det, det var ju fantastiskt bra. Men det var ganska skönt, för jag var så rädd hur jag skulle känna. Men när jag såg liksom Erik gör rollen så bara, nej, alltså jag skulle inte kunna göra den här. Han gör den perfekt och jag bara kände, det hade inte passat mig liksom. Så att det var ganska skön känsla just med det här. Jag var liksom inte missunnsam det minsta, utan ja, klart jag var avundsjuk, klart jag skulle vilja vara där och liksom fått i en sån fantastisk serie. Men det kom väl säkert något annat tillfälle, kan man hoppas. Ja. Men hur är det då? Och gå på audition, går det att beskriva det? Ja, eller... Det är det inte väldigt utlämnande? Eller? Ja, alltså just när det är film och tv så har jag någon sån... Jag blir inte så nervös. Det känns som ett rätt element för mig. Okay. Det är värre om så här audition för någon musikal där man liksom ska börja dansa och sådana grejer. Man bara, what? Och där sitter 4-5 personer bara, tack. Vi hör av oss. Men det är klart att det är nervöst. Liksom, att man vill ju foka på att liksom all text sitter. Men man vet ju själv, liksom, de säger... spelar ingen roll om texten inte är 100, bara liksom själva innebörden och temperaturen finns där liksom. Så att ja, men det är klart att det är nervöst, herregud, det är det. Och man vill ju göra 100%, man vill ju verkligen ha rollen, och man vet ju att det är detta här och nu som visas om du får det eller inte liksom. Det får man försöka tänka bort. Jag vet, så är det ju. Som min kära kollega Alexander Karim sa, att liksom, när du går på provfilmning, tänk inte som att det är en profil, men tänk att du har redan fått rollen. Liksom. Så att jag får försöka ha det. Det är lättare sagt än gjort. Ja, jag vet, säger han som är så jävla grym. Liksom. Han är kommande gäst faktiskt. Ja. Han har tackat ja till att vara med här. Vad sa du? Han har tackat ja till att vara med kul. Här. Ja. Visserligen länge sedan, så han kanske har glömt bort det. Ja. Nej, vi får påminna honom för det. Mr. Hollywood. Ja, är det så? Har han kommit in nu? Nej, men han har ju kört. Han körde ju Tyrant, den här serien. Nu vet jag, tror inte det blir någon ny säsong, men nu kommer han ju i den här Jens Lapidus, advokaten, som ska visas i oktober 3, har huvudrollen där. Ja, han är otroligt grym, alltså, ja, jäklar alltså, fantastisk skådis. Och väldigt, om vi snackar om ödmjuk och fötterna på jorden, och han är ju verkligen bjussig när det kommer till beröm. Mm. Du vet, så fort man har gjort någonting så lägger han upp på sin feja liksom så här, taggar Kalle Ryberg, wow, så här. Så att, ja, men han är, och det är sådana man blir så otroligt vänligt inställd till, och liksom vill att det ska gå bra för dem, så då, ja, men det blir sån payoff, pay it forward, då taggar jag honom och liksom så här, ja, grym Alexander, kolla hans showreel och fan vad grym han är, ja men du vet liksom. Win-win, ja men så är det ju. Det borde alla fatta liksom, det är det som är hela nyckeln till det hela. Mm. Ni spelar ihop på Fredriksdal också, ett år då? Precis, exakt. Här ska på tjänst, och spelar vi ihop. Just det. Och nu hade vi ett par scener ihop i Advokaten, där jag spelade någon gränspolis och han skulle försöka ta sig in. Ja, jag har missat den. Ja, nej, precis. Nej, men den kommer i oktober. Ja. Ja, precis. Ja, nej, jag tror inte den har kommit på bok, utan det var nog bara någonting som Jens Lapidus skrev ihop med någon för just tv, tror jag. Aha. Ja, svårt att... Ja, jag vet inte riktigt, men jag tror det var något sånt. Men hur ser vardagen ut just nu då? Nu har du precis avslutat Fredriksdalsteatern, och du sa att nu var det lite tunt. Ja, precis. Ja, hur gör man då? Ja, man ja, jag ska försöka komma igång med skrivande. Jag har hållit på med att skriva lite manus innan, så att jag måste sparka igång med. Och det är ju också en sån här, det är ju en helvetesprocess att komma igång och börja skriva. Det är ju verkligen en muskel som måste tränas liksom. Skriva varje dag för att få igång flowet. Så det har jag, det är bra att säga detta, så att det blir mitt löfte till alla som visste att jag ska banna mig och försöka skriva klart. Jag har en idé till en, om det är en tv-serie eller en film, det vet jag inte liksom. Men en idé som jag har jobbat och filat på länge, som jag ska försöka förverkliga. Ja, det är väl det. Och så, jag är en sån rutinmänniska, så det är liksom träna, köra sina PV på morgnarna, se till att liksom hålla sig aktiv och hela tiden slänga ut lite trådar och känna av liksom vad behövs här, behöver ni mig, jag finns.
Och så hoppas du att agenturen kanske kan fixa in några knäck. Mm. Det brukar läsa sig, men jag, det är ju det att jag har haft en flyt liksom med jobb, så att man får lite panik när det liksom så här, ingenting. Och så, ja, men vi får se. Det löser säkert. Men hotelligan kommer inte ut på turné? Nej, men den kommer visas på TV 13 då, på SVT. Ja. Mm. Så att, men det vissa av de där brukar väl ut på precis, turné? Precis, exakt. Nej, inte hotelligan, som, men inte vad jag vet i alla fall. Hur långt innan vet man det då? När vi gjorde Sugar så fick jag reda på det av Julius på Nöjesteatern redan... ja, men det kunde ju varit kanske februari, mars någon gång. Ja, okay. Ja, om jag skulle vilja fortsätta med den. Liksom. Mm. Det är inte alltid givet att det blir... Nej, absolut inte. Nej. Nej. Vad beror det på då? Det kan bero på att producenten inte tycker den passar på den teatern, att den inte är väl att satsa på, att inte det funkar med rättigheter. Det kan vara så mycket. Pangebygget åkte vi ut på turné. Mm. Göteborg och Malmö. Men där fanns det en del rättigheter, eller var det inte det? Ja, precis. Men det var ju, det var Anders Albin, regissören, som han hade ju regisserat, den här Monty Python, Spamalot. Ja, just det. Och fick väl connection med Monty Python-gänget, och då John Cleese också, tror jag. Så att han lyckades få förtroendet att som första sätta upp den på Fredrikstad, som blev den första med professionella skådespelare och göra Pang i bygget på scen. Ja. Och fick liksom godkännandet och göra 3 avsnitt. Så vi får se. Jag hoppas den känns inte färdigspelad, och det har varit jävla kul att få göra manuell igen. Ja, jag såg den också. Ja. Riktigt bra. Ja, men och det var ju mammas ambition att för det var, hur gör man Pang i bygget på scen? Alltså folk har ju sina tydliga, liksom, det är Mr. Forty och det är då manuell. Alltså, vi ska bara göra kopior, vi ska kopiera. Folk ska känna igen direkt, liksom. Mm. Adde Malmberg var ju lysande. Vad sa du? Adde Malmberg. Ja, men alltså här. Han var briljant. Ja, verkligen. Ja. Alltså, men jag har ju sett bild, alltså, my god, på mig och Adde liksom som Forty och manuell. Och vi ser ju bara med ut som dem. Alltså, det är ett sinnessjukt, alltså. Ja, nej, men den var jävligt rolig, så att det lyckades Anders Albin få ihop och jävligt snyggt, alltså. Ja, det var kul att göra. Jävligt bra. Ja. Men nu nämnde du din mor igen. Mm. Har det varit en fördel eller en nackdel? Eller kan det vara både och, kanske? Det kan nog vara både och, tror jag. Det är väl klart att det har öppnat upp en hel del dörrar och liksom med kontaktknyteri har varit lite lättare. Men jag vet inte om det har varit en nackdel. Det har nog bara jag själv känt, liksom, att jag ofta så säger jag inte vem jag är, liksom, eller vem. Man vill inte att de ska ha några fördomar. Nej, precis. Nej. Utan jag drar sällan det kortet, liksom. Och jag vet inte om det kan ha stängt dörrar, ingen aning. Men det är bara för min egen del att jag liksom säger, jag vill liksom, jag är Kalle Ryberg, jag står upp mina egna ben, jag vill inte liksom, men det, ja, men ni fattar det. Ja, men absolut. Och förmodligen så är det inga konstigheter, det är nog bara jag själv som det spökar i mitt huvud, liksom. Men du uttalar inte ditt namn extra långsamt när du ska boka bord på restaurang för att få lite bättre plats. Nej. Eva Sassas påg. Nej, det gör jag inte. Inte alls, faktiskt. Nej. Jag tänkte på Stockholm. Är det bättre att bo där? Du nämnde att du bodde där nu. Det är lustigt, för det är faktiskt första gången på väldigt länge jag inte känner mig så sugen på att gå upp till Stockholm igen. Mm. Alltså jag älskar, alltså Helsingborg är ju en fantastisk sommarstad, och sen så kan det vara lite väl lugnt, men jag bara verkligen gilla här och nylunket, liksom. Men i och med att jag inte är ett namn, inte etablerat, så är ju Stockholm en bra plattform att vara på, liksom, där det finns lätt att komma till provfilmningar och kontaktknyteri, liksom. Så att, ja, jag vill vara i Stockholm ett tag till i alla fall, tills jag bannar mig slår igen och blir ett namn, så jag kan flytta tillbaka till Helsingborg, så att de ringer mig, liksom, så jag slipper ligga på. Nej, som du hör på min dialekt, så har jag inte alltid bott i Skåne. Nej. Och det, jag håller med om lite grann de som säger att det bästa med Stockholm är vägen därifrån, men... Ja, men alltså, jag snackar med en polare häromdagen, och det har nog blivit en liten
trendförändring. Alltså, innan var det så att alla skulle till Stockholm för det är så fantastiskt och det här händer. Men nu är det väldigt många som bara... men efter ett tag är det same same och det är inte så jävla häftigt. Det är en fantastiskt vacker stad. Mm. Det ska Stockholm ha ett plus för. Men du kan också vara väldigt ensam där och det blir ofta samma sak. Innan så försökte jag alltid sälja in till andra kompisar som ska flytta upp till Stockholm. Varför ska jag det? Jo, men du vet, det finns alltid någonting, en tisdag som konserter. Och de bara, men gör du det då? Går du liksom på konserter? Nej. Nej. Mjukisbyxor och kolla på film liksom, hemma i soffan. Jag gör inte så mycket liksom, på det sättet. Nej, jag vet inte. Nej, men det är bara en ny känsla. Att jag är inte så Stockholm, lockar inte lika mycket längre. Jag känner mig lite färdig. Men det är som du säger, det är ganska många teaterscener, många produktionsbolag misstänker jag finns där. Så är det ju, precis. Mm. Så att där är ju Stockholm en bra stad. Mm. Men ja, vi får se. Ja. Hur är det med att ta egna initiativ själv då och börja producera? Är det någonting som sätta upp saker och ting? Eller? Du sa skriva manus. Ja, alltså jag har nog inte det självförtroendet riktigt. Alltså, regibiten... Det är alltid lite lockande. För länge sedan så regisserade jag, min syster var med i en barnteatergrupp som hette Paj Partaj och Bysiga Biggan och Kittemonstret. Körde 2 sommar på Fäkstal och det skrev jag och regisserade och det var jävligt roligt. Mm. Men sen har det fallit bort lite annat som har kommit in i mitt liv. Men det är också någon sån självförtroende grej att man måste tro på det och lita på att man kan göra det. Och, ja, men det är... Det ligger nog inte helt borta. Det ligger där i något moln och liksom kanske lockar lite på mig. Men inte just nu. Nu måste jag skriva. Nej. Nu måste jag skriva den här grejen. Ja, okay. Det är det som står. Så det är det som ligger det under hösten här, så ska du sitta ner och skriva. Ja, precis. Jag har nog precis lovat det av mig själv. Nu måste jag ta tag i det. Jag har skjutit upp det så jävla mycket och det här projektet har varit upp och vänt så många gånger så jag har liksom tappat sugen för det. Men nu har det kommit upp. Nu har jag fått en ny idé liksom. Så att nu, ja. Ja, du har ingen rutin på att skriva? För jag har inte det. Så jag tänkte fråga hur processen, men det vet du inte själv kanske? Nej, men det är ju, herregud, man får ingenting gratis i skrivandet och inspirationen kommer när du sitter och skriver. Det är väl som Camilla Läckberg sa, att det är väl hon, jag vet inte, hennes rutin är att hon skriver 2000 ord om dagen. Mm. Sen om det blir blaj och ingenting, liksom, det må vara, men att det är ju muskel, du måste träna och liksom, till slut så hittar du tänket och sättet att liksom få igång det. Men det är en jobbig process. Alltså det är så jävla många gånger man sitter där kopplar upp och liksom fram med skrivprogrammet och så bara kommer man till så här scen 1, intervjuer, check och sen så händer inte så mycket mer med det. Nej, det är skitjobbigt. Men du går direkt på, för vi pratade med Lars Claesson som skriver för Vallarna. Tack. Mm. Och han börjar med post-it fas liksom. Exakt. Ja. Så att man inte går direkt in och sätter sig, det var en mörk kväll. Nej, jag vet. Nej, men oftast är det klart att jag har en idé. Jag kanske oftast har en scen i huvudet liksom, som jag tycker är häftig och så utgår från den. Och sen så får man väl backa eller spola framåt. Men jag har inte hela, oftast inte hela från A till Ö klart. Jag vet oftast inte hur det slutar. Ja, det trodde jag var en viktig... Ja, men det är säkert en viktig del. Jag säger att jag har ingen rutin, ingen teknik. Jag vet inte. Alla dör. Ja, precis. Ja, men alla dör. Det är bra förutsättning. Ja. Nej, men jag tycker det är spännande att se liksom hur... och karaktärerna, vad jag får för feeling och se hur de utvecklar det hela. Liksom det, de styr händelseförloppet lite. Jag kanske frågar lite. Jag tycker själv det. Jag har varit en dröm att skriva, men jag vet själv att jag har aldrig den disciplinen att sitta ner. Nej, men jag har en knasig idé som jag har skramlat runt i 30 år. Liksom. Nej, men do it. Det är som sagt, det är rutin. Det får ingen rutin, det har inte jag heller. Men det är bara jag gör. Alltså, jag känner någon regissör som också skriver och det är han går upp 3:30-4 på morgonen. Och sitter och skriver fram till lunch, tar lunch och sen fortsätter igen. Och så är det disciplin liksom. Det finns inga mellanvägar där, alltså, eller genvägar. Nej, men så är det väl med allt. Vill man bli bra på något så är det ju bara till att göra sina 10 000 timmar. Ja, men så är det. Så är det. Nej, inte så det heter. Jo, men så är det säkert. Ja. Så är det. Jag menar, vill du bli stark så måste du träna. Man kan ju det, ja. Ja, det där ligger, ja. Ja, men hur långt fram blickar du så att säga? Ska du vara med nästa sommar? Vet du sånt? Ja, det vet jag. Absolut. Jag har fått en förfrågan från min kära och säger att jag är tackad och är väldigt intresserad. Men vi får se. Vet man redan nu vad det är för produktion? Ja, det vet man.
Ja, du behöver inte spoila. Nej, jag får inte svara. Det är hemligt, ja. Men jag vet. Ja. Men liksom, sen känner jag att det skulle kanske vara nyttigt att inte vara på Fredriksdal varenda sommar. Alltså jag tycker det är den bästa arbetsplatsen som finns och jag är jättetacksam och allt så. Men för min egen skull att inte kanske hela tiden... Ja, men det kanske också det. Men Kalle Rybe, han är säkert... Han gör väl bara Fredriksdal. Han kan inte engagera för det för att han är väl upptagen. Att det, man kanske kommer ifrån lite så att folk inte bara förknippar en med just... Ja, ni fattar. Ja. Mm. Säg att du skulle få ett samtal från, säg, Vallarna till exempel. Skulle du få onda ögat från personalen på Fredriksdal? Absolut inte. Nej. Jag tror till och med mamma har varit väldigt... Ja, men ska du... Vore det bra om du... Eller, det är inte rätt att hon sparkar ut mig och fågelbord, men liksom, och det är klart att hon tycker att jag ska testa. Jag hade nog hakat på som attan, så att ja, Janne Andersson på Turentén, det är bara... Nej, men jag tycker att skitkul är Vallarna och, alltså, och whatever liksom, om det är vilket projekt som helst, om det är en tv-inspelning. Oftast är tv-inspelning, alltså inte oftast på sommaren. Då har man ju fått tacka nej till grejer liksom, på grund av Fredriksdal. Ja, det är klart. Ja. Men... När ni har spelat där så ger ni ut på turné, men då är det inte utomhusteatrar, utan då är man ofta inomhus. Då är man inomhus, för precis. Då är det inte på sommaren längre. Nej, exakt. Är det någon skillnad? Jag tänker... Ja, alltså om man tänker på Angebygget, när vi gjorde den på Nöjesteatern, Långsbergsteatern, så blir det mer koncentrerat med ljusmomenten som blir svårt att liksom... få på en utemuseerna, solen och allting. Ja, nu blir allting mycket mer koncentrerat och om man blir inte störd av helikoptrar och ambulanser och annat. Nej, men annars är det inte sån jättestor skillnad, det kan jag inte säga. Nej. Det är samma reaktioner. Man måste inte in och repa på nytt och... Nej, det fick vi ju göra för att, måste bara tänka, jo, för att fräscha upp fick vi göra det när vi skulle in på Nöjesteatern. Så fick man liksom fräscha upp det. Men då sitter ju allting liksom i stort sett. Ja, är det... Men jag är fortfarande nyfiken, men jag tycker inte det här med tekniken. Jag tyckte du sa ljus också, vilket är ju min gamla... Ja, det var där precis. Alltså, då var jag ljustekniker, så jag var ju liksom inte... Känner du Jocke Lantz? Ja, han jag känner och känner. Ja, han tog över mitt jobb från... Exakt, det var han som jag var min liksom chef, kan man säga då. Ja. Eller, ja. Så att jag gjorde ju aldrig hans jobb. Jag satt ju aldrig... Jag kunde ett tag programmera ljusmoment. Men det var inte det jag gjorde, jag körde. Alltså jag var ju, fick byta glödisar i Moving Heads och sådana grejer. Just det. Vilket jag hatade, för att ha sån jävla höjdskräck. Så man slog upp Prosceniat på Intiman. Alltså den... Och den är inte stor, ska vi säga. Det är ganska, lågt i tak det. Jo, jag vet, men ändå uppför stegen där. Och, alltså, jag fick sån jävla panik så jag fick myta vår IT-tekniker med en lunch om han kunde gå upp och byta en glädis. Välkommen till teater med full hisshöjd där man kan hissa upp. Ja, men då var det inga problem. Okay. Men det kunde jag absolut. Men om du bara tar en vanligare steg och bara lutar mot på scenet liksom, och ska upp dit och liksom, fy tisan. Nej, men så ljus har jag kört och bara scenchef där och foyerpersonal. Jag har gjort allt faktiskt. Mm. Förutom ljudtekniker. Jag har inte varit ljudtekniker. Okej. Okay. Nej. Men allt annat har jag. Jag tror det var det det står på Wikipedia-sidan. Ja, ja, men det körde jag. Det körde jag på Fredriksdal. Körde jag bara ljud och ljus. Men här blev det inte det på Intiman. Nej. Ja, men kul. Ja, men det är full respekt just att du känner till... Ja, men för det är ganska många, upplever jag, som är... det är bara ett nödvändigt ord. Ja, det är det jag menar. Och det är som jag sa innan. Det har jag fått sån extremt respekt för liksom... För alla inom en produktion. Man vet ju hur viktiga alla är. Att det är ett lagspel. Funkar inte den biten så faller allting. Ja. Och sen Intiman, det är inte så gott om plats vid sidan om heller. Nej, så man är väldigt tajt in på varandra. Ja, absolut. Och just att ljusrummet är direkt... Precis, den lilla stegen. Ja, så det är, man får, ja, man umgås hela tiden. Mm. Men en större teater, då är ofta ljusrummet längst bak, längst upp. Precis. Så då kan det ju gå dagar innan man ser varandra. Ja, här är det verkligen... Ja. Det blir en familj som du måste liksom gilla och funka bra med. Är det någonting som kanske lockar igen om du skulle skita sig med skådespeleriet? Nej, men alltså, jag var faktiskt lite sugen på att ringa Ola, scenchefen där, och bara flagga lite för mig själv att jag finns tillgänglig om ni behöver någonting. Men jag tycker det är skitkul, jag hade jävligt roligt alltså.
tyckte det var... Men bara kör följe på kvällen, det lönar sig inte ekonomiskt, kan det bli lite nej, tufft. Nej, nej. Men det kanske är bra att skriva på dagen. Ja, men precis, exakt. Jag känner att jag vill bara ha någonting att göra. Ja, ja, men då är det perfekt. Avskyr att vara ledig. Då börjar man tänka för mycket och det klarar inte av. Det är för mycket jobbiga tankar. Nej, inte jättefarligt, men du vet, allmän så här framtidsångest, noja, vad händer, varför inte och varför, var jag på väg och liksom så här. Men pratar du med förlåt. Nej, förlåt. Nej, jag avbröt. Pratar du med Ola igen så ber honom hälsa till hans sambo, Barbro. Just det, Barbro. Ja, Barbro, jag är gamla kollegor. Ja, men det ska jag göra, absolut. Mm. Ja, shit, ja. Barbro, som jag kallar oss sköna. Ja, absolut. Ja, gillar dem. Ja, men vad kul. Så det, ja. Men så du blickar ett år framåt, du är inte... Ja, nej, men det är som det, nu blickar jag bara, alltså, nu, det enda som jag vet for sure är ju Fredriksdalsteatern nästa sommar. Mm. Fram till det så ska du skriva? Ja. Fram till det ska jag skriva, just det, vi gjorde en kortfilm för säkert ett år sedan. Och nu kom regissören på, liksom, han har inte riktigt fått det att funka, det har varit slutet som har varit konstigt. Så bara, nu kommer jag på den briljanta idén, bla bla bla. Kan du tänka dig att spela in någon dag i Stockholm? Så det har jag också. En inspelningsdag, kortfilmen. Så att, nej, men det kommer säkert rulla på med någonting häftigt. Jag är nyfiken på det där, hur du går tillväga för att göra reklam för dig själv. Lägger man upp en webbsida eller går man och fika med Vicky, nej, alltså, Vicky von der Lanken? Eller ja, precis. Tja, Vicky. Ska vi... Ses på Rish. Nej, men... De kanske har växlat ner. Det är sonen som har tagit över kanske. Ja, det vet jag inte om han har gjort det. Jag har faktiskt ingen aning. Men det är väl fortfarande Vicky som är the boss. Ja. Hon har fått en hel gata uppkallad efter sig, Kalmar. Jaså? Ja, hon och Robert Huska, Gustafsson. Jaha. Helt häftigt. Ja. Nej, men alltså, oftast har det varit att man har av sig, ringer och mejlar. Ja. Spammar dem, tråkar ut dem. Man ber om ursäkt att man är tjatig, men nu flaggar man. Det var det jag tänkte, det måste vara en balansgång där mellan tjatig och... Ja, absolut. Ja. Och det har man fått höra, det varierar så jävla mycket. Någon kastar liksom. Så jag måste bara fråga, tycker du det är jobbigt om jag liksom säger nej för tisan? För att de får in så jävla mycket. Ja. Deras inbox efter en dag är full. Mm. För sådana som jag, bland annat. Så att det är ju hela tiden... Att liksom ligga på toppen i inboxlistan. Just det. För det är ofta så här rätt tillfälle, rätt tidpunkt att som man poppar upp. Ja, men just det. Sen kanske inte man ska höra av sig en gång i veckan. Utan nej. Jag brukar köra en gång i månaden. Brukar jag liksom köra någon så här massutskick. Tjena, här är jag, nu flaggar jag. Ja, just det. Ja. Spelar in, vad heter det? Klipper ihop. Vad heter det? En showreel. Ja, men showreel har jag. Ja. Så den brukar jag oftast liksom... klistra in och så någon skön bild på mig själv och så. Det är det nu hoppas man liksom med den här agenturen som man har nyligen gått med att det kanske ska förhoppningsvis öppna upp liksom. Mm. Hur funkar det? Tar de en massa procent för de jobben du får? Alltså grejen är den, det jag har tecknat upp ett år med dem är ju en just reklamfilm. Och nu kan inte jag känna att det är just det jag behöver en agent för. Men tanken är väl att det ska slå om på film och tv också. Mm. Reklamfilm så tar de, och det här är standard, då tar de 20% på topp liksom. Så att de försöker ju få upp gaget så att de tar 20% på det. Film, tv, vad ligger det på? Är det 10-12% eller 10 tror jag? Jag vet inte. Men ja. Det är rätt mycket ändå. Ja. Är film, tv så mycket? Är det 5-6%? Nej, jag är klar med 20% i alla fall. Det är så ja, men det tycker jag låter mycket. Men... Ja, det är mycket. Så det är ju alltid en fördel och nackdel med agent. Liksom. Jag menar, jag har ju fixat mina reklamknäck själv tidigare. Liksom. Och jag menar, om man nu får ett arvode som alla är nöjda med så här plötsligt ska man ha agent som ska förhandla upp det ännu mer för de ska ha 20%. Då kan kunden backa eller så får du en sämre arvode. Bara för att du har skrivit på att just det, de ska... Så, ja, men det är liksom två sidor av myntet. Men å andra sidan så hoppas man att de kanske liksom öppnar upp på fler provfilmningar. Liksom, så att det inte bara blir reklam. Jag tycker, ja...
Man hör ibland att skådespelarna tjänar så mycket, men det är ju inte bara att kliva in på scenen och ta emot pengar, utan det, som vi hör så är det... Ja, och det är så jävla mycket jobb bakom. Jag menar, som freelancer är du aldrig ledig. Men du är mellan projekt, för är du ledig för något annat så är du i en process att söka någonting annat. Just det. Så du kan aldrig liksom... Det är klart att du kan slappna av om man liksom så här... Ja, men som när jag visste att efter Fredriksdal så ska vi köra vidare med en föreställning. Ja. Och då kan man vara lite cool på ett sätt. Liksom. Att, ja. Ja, men det löser sig. Men som nu är man lite så här... Oh, fuck, jag måste liksom... Men vilket är bra, jag får kicka igång mig själv. Som sagt, jag återkommer till det här. Nu kickar jag igång mitt skrivande. Så att, nu har jag ingen, liksom ingen ursäkt. Det är bara do it. Ja. Ja. Är det färdigt? Jag har ställt för många frågor redan, tycker jag. Varför? Är det någonting du själv vill tillägga? Nej, inte. Gör reklam för, brukar vi erbjuda. Men till alla tre lyssnarna. Gör reklam för mig. Ja. Din kommande tv-serie. Ja, för fan. Som du skriver till alla producenter, regissörer och lite. Kalle Ryberg, jag är available som in i helskotta nu hösten och våren. Fyll min inbox. Har du ett projekt där som du ska skriva? Har du något arbetsnamn? Ja, Stella och Max. Stella och Max? Mm. Jag är nyfiken. Ja. Det är bra. Ska vi, it's a wrap. Ja, jag skulle kunna fortsätta prata, men för det är väldigt trevligt. Jag kan intyga så mycket. Han har inte skådespelat så mycket idag, hoppas jag. Nej, jag har varit väldigt mycket med själv. Väldigt trevligt och sagt liksom en miljon gånger. Men det är bra, det är som vi. Så tack så jättemycket för att vi fick prata med dig. Ja. Har gått snabbt och det var kul. Ja. Väldigt kul. Ja. Ha det gott. Tack samma. Ja, och det var allt ifrån detta avsnittet. Följ oss gärna på Facebook, Instagram och Twitter där vi lägger ut lite titt som tätt. Har ni lite feedback på vad som helst egentligen så får ni jättegärna skicka den till oss. Det kan ni göra på vår hemsida www.ettgottsnack.se. Vi har inga mätinstrument för att se hur många som lyssnar, så är det någon som lyssnar så gör gärna lite ljud ifrån er så får vi reda på det i alla fall. Ha det så gott så hörs vi i nästa avsnitt. Puss och kram!